11.56. Victoria ska beräkna 28. Så vi har här 11.56 är det här. Jag kanske kan skriva det. 11.56. Ska beräkna 28,75. Dividera med 10. Och frågan är åt vilket håll och hur många steg ska Victoria flytta decimalkommat? Till vänster ska vi göra. Och vi har 10. Så det betyder bara en gång. Så vi flyttar den här en gång åt vänster. Så har vi 2,875. Ja.